Välkommen till 118 700, det är Caroline. Hejsan, heter du Caroline? Ja. Tjenare, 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 heter Marcus, hej. Tjena, tjena. Hejsan, hejsan. Jag söker efter en Kenneth Bengtsson och han ska bo i Vetlanda. Ska han göra. Ja. En glad jävel faktiskt. Han är ute och festar en sån här kväll kan jag tro. Riktigt surt. Okay. Vi har festat mycket ihop när vi låg i lumpen han och jag. Ska vi se, Bennet Bengtsson? Eller Kenneth? Kenneth faktiskt. K som i, ja, du vet väl själv vilket ord jag syftar på där. Det säger jag ingen. Det var lite halvmärkligt faktiskt. Ja, har ingen adress jag kan söka på eller någonting? Jo då, det har jag. Vi ska se här. Jag har ett papper här på det så att jag kan se. Men jag fick aldrig tag i hans telefonnummer va, för det är ju en hal jävel som sagt så. Ja. Vi ska se, vänta. Han har vitt. Vänta lite bara. Ja. Helvetes skit. Hallå? Ja. Jag får lägga på för jag fick någon skit i min hals. Okej.